för en framtid, inte för Fia utan för Södertälje. Sådär ja, perfekt. Låt detta bli en symbol, tänker jag, som vi faktiskt allihopa ska sträva emot. Jag vill säga, det är medborgaren som är rosetten. Anna Flink heter jag och jag är chef för FIA, fler i arbete i Södertälje. Nu tar vi oss alltså ur pilottiden och använder de erfarenheterna rakt in i den verksamhet som idag är Södertälje kommuns fasta verksamhet. Det innebär att vi har utökat personalantalet och vi jobbar med ett högre flöde in i FIA. Det vill säga fler personer kommer att komma varje vecka till FIA och vi kommer så småningom kanske även att utöka från 30 till att öka upp processen när vi har smort den ytterligare. Det vi har lärt oss är att det krävs ständig kommunikation, information kring varenda liten punkt eftersom att vi är nya. Det som är roligt i det här är att det finns en medarbetaranda som ständigt fokuserar på individens behov och hur vi snabbast ska kunna hjälpa den här personen rakt ut i egen försörjning. Sammanhållning bland oss i gruppen. Man har fått en väldigt mysig samvaro och gemenskap. Alltså man har fortfarande kontakt med dem.